vi inte skapar produkter som vi slänger bort liksom, 3 veckor senare. Att få individanpassade produkter eller skräddarsydda produkter är ju ett sätt att komma bort från det här, att vi kastar bort saker som inte passar oss. Volumental jobbar med mjukvara för 3D-skanning på mobila enheter som typ laptops och tablets och telefoner. Så att man ska kunna skanna sin egen kropp. Just nu jobbar vi väldigt mycket med fötter. Så skannar man sina fötter och får dem alltså rekonstruerade i 3D på nätet. Och då kan du använda den modellen sen till att få individanpassade produkter till just dig. Antingen om det handlar om produkter som redan finns eller att du får dem skräddarsydda till din kropp. Det fungerar idag. Vi håller just precis nu på att rulla ut våra första pilotprojekt med skobranschen. Med 2 olika projekt. Ett som är tillsammans med ett amerikanskt barnskoföretag och en väldigt stor amerikansk varuskedja. Och ett tillsammans med ett företag som faktiskt sysslar med skräddarsydda italienska läderskor. Wearable tech är ju egentligen ett ganska stort område. Jag tror att de flesta människor associerar det ganska kort till saker som smartwatches eller LED-lampor på tröjor och sånt. Men det är ju egentligen allting som relaterar till kroppen som kan bäras. Och det kan ju vara väldigt synligt eller ganska osynligt egentligen. Här håller på att hända någonting väldigt stort. Och att ska man liksom hålla takt med det så börjar det bli lite bråttom. Alltså, vi börjar titta på, däremot så ska man inte implementera teknologi för teknologins skull, utan man måste titta på vad passar vårat varumärke eller vad skulle vara logiskt för våra kunder, så att man inte pushar ut saker som är bara för att de är teknologi, för teknologi säljer inte sig självt, utan det är liksom det bästa use caset som gör det. Alltså det som kittlar är ju just det som jag tidigare pratat om, att vi plötsligt hamnar i början på värdekedjan, att konsumenten plötsligt hamnar i centrum för hur produkten görs, eller precis som vi var på 50-talet när man gick till skräddare eller så. Och istället så är man här i början av värdekedjan, och att produkter ska faktiskt anpassas till oss och inte tvärtom. Det ska inte vara så att jag ska behöva stå och gissa, ska ha en medium eller large nu och så blir det helt fel, utan det, jag använder min kropp i 3D istället för att liksom sätta standarden för vad det är som ska tillverkas. En innovation. Åh, gud, vad svårt. Jag jobbar ju med innovation. Jag har ju allt jag har. Men jag tycker att det här med hållbarhetsaspekten är ju någonting som börjar bli ganska brinnande för modebranschen. Och allting som hjälper till att förändra tillverkningsprocessen för modebranschen är väldigt intressant. Och där gäller det både liksom rent tillverkningsmässigt, men också material science. Kan vi titta på material som faktiskt är kostnadseffektiva men också miljövänliga, så är det ett klart steg framåt.